I kvällens dunderprogram, inget öga lämnas torrt när sensationella Sebastian Järpehag från Karako spelar och hänger. Pangfin nysläppt pop med Paulina Palmgren. Allas favoritmoment, nöjesvepet, internrapport med Christian Hallberg. I kvällens efterfest på Skala. Och nu, era onyktra chaufförer, Linn Halsenius och Erik Glad! Hallå på er! Och varmt välkomna tillbaka, för vi är tillbaka här på Skala. Och det är ju ni med. Varmt välkomna hit, vi har saknat er. Ja, det är en hel vecka sedan sist. Det känns skönt att vara i studion igen. Det känns skönt att vara på Skala igen. Och vi har mycket gott i påsen, precis som förra veckan. Mm. Ikväll så kör vi öppna kranar med Sebastian Järpehag från Karako. Han ligger i startblocken redan nu faktiskt. Han är ju mångsysslare i hjärta och smärta. Det kommer vi snacka mer om när han gästar oss i studion här. Och sen så blir det ännu mer musik. Man skulle kunna säga att vi är tokiga i den skiten faktiskt. Paulina Palmgren avslutar den här kvällen med sin otroliga popmusik. Missa inte det, men det är sen. Ja, musiken är ju då hjärtat av efterfest på Skala, men vi är ingenting utan nöjet. Och för att då djupdyka i nöjet så har vi med oss våran Martin Melin-expert, Christian Hallberg. Ja, vi får se hur Martin Melin egentligen mår. Mm, verkligen. Och vi sänder ju live, så skriv till oss i chatten. Det ska också sägas att vi kommer att ge lite friendly reminders om att stödja oss lite granna. Om ni gillar det ni ser så swisha in. Det är inte gratis att ha kul, inte ens för oss. Så gillar ni det ni ser så stödja oss gärna. Men framförallt, skriv i chatten. Skriv i chatten. Och i förra veckan så fick ju ni träffa Vilgot. Han har fått i uppdrag att sådär ta tempen på coronastängda Stockholm. Vi frågade efter en reporter, men jag undrar vad fan vi fick. Jag känner mig klar nu. Du kan nog börja norpa någon. Hejsan, skulle du kunna tänka dig svara på lite frågor? Nej, tack. Nej, jag förstår. Vill du svara på lite frågor? Nej. Gustav, vad var jag skulle fråga nu igen? Det är om folk saknar kulturlivet. Skulle du vilja svara på lite frågor om kulturlivet? Jag gör ett litet tv-program åt Efterfest på Skala. Efterfest på Skala? Ja, det heter det. Den kommer jag på. Ja, gör det? Men du saknar inte kulturlivet? Det går ju på knäna nu. Ja, det kommer jag göra. Digitala föreställningar finns ju. Det är inte samma sak. Det är inte samma sak. Nej. Och inte samma sak som att krypa ner i biomyset. Absolut inte. Kolla på en bra actionrulle. Ja, det går väl det också ibland. Hamilton till exempel. Men jag kan tipsa. Jag såg Gudfadern igår kväll. Jaså? För 77:e gången. För 77:e? Då tycker jag du ska se Hamilton för första. Jag är nämligen med i den. Vill du se klippet? Ja, måste gå nu. Okej. Okay. Jag ska ut. Här kan du se. Ja, jag såg det. Såg första gången. Det såg ju kul. Ja, du, jag... Bra. Jag måste kila. Okej. Okay. Får jag fråga dig, gillar du actionfilmer? Jajamän. Ja, då måste jag följdfråga då. Känner du igen mig? Känner jag igen dig? Ja. Borde jag göra det? Då kan vi stanna upp här en snabbis. Därför att jag är ju med i Hamilton. Kommer du ihåg scenen när Hamilton kom från... Alltså den nya Hamilton... Ja. När Hamilton konfronterar en man ute på en marina, en motorcykelman. It's my dad's bike. Där känner jag henne nu, ja, okej, okay, ja. Vad tycker du? Var det första gången? Första... Ja. Ja, härligt. Första, inte sista brukar jag säga. Fan, jag tycker att det är kul att bli igenkänd. Det är så? Ja, det är så. Jag känner att jag har verkligen kommit till en punkt när det är bara kul. Det är liksom inte... Det är kul för jag har berört någon. Som han där, Hamilton-fanet. Han har blivit berörd av mig. En sommardag 2019, en inspelning och sen klipp till 800 000 berörda människor. Det är fint. Det är genuint fint. Och då känner jag bara, det bjuder jag på att ni känner igen mig här. Liksom. Verkligen. Det blir aldrig jobbigt. Nej. Ja, som jag sa, det kan vara. Men inte nu. Bara kul. Mm.
Vilgot Paulsen. Känner ni igen honom från Hamilton eller ja, någonting annat, så skriv till oss i chatten. Sitt inte där och sura med en öl i hörnet, utan skriv i chatten precis som ni gör just nu. Precis, ja. Och det är också dags att på våran första musikakt. Det är dags för den vi har i öronen, de här ljumma sommarnätterna på väg hem från trädgården med kanske en halvätten cheeseburger i handen och gråten i halsen. Det är ändå min relation med det här. Absolut. Det måste sägas. Ja. Det är ingen annan än Sebastian Järpehag från Karako. En nyhetsmorgon applåd. Det blir det. Hallå. Ibland så lägger jag mig bredvid monstret under sängen när ingen av oss kan sova. Och vi pratar om vår dag och att han gjort samma sak som jag. Men han sover inte när det finns en dröm. När själen är trött hjälper ingen sömn. Och vänd dig inte om. Båten sjunker nu. Men du har en livbåt. Och jag har en livbåt. Den kan vara du. Ibland så lägger jag mig bredvid monstret under sängen när ingen av oss kan sova. Och vi pratar om vår dag och att han gjort samma sak som jag. Men han sover inte när det finns en dröm. Men själen är trött, hjälper ingen sömn. Och vänd dig inte om. Båten sjunker nu. Du har en livbåt och jag har en livbåt. Den kan vara du. Osläppt låt. Här kommer en låt som heter Oftast. Kärlek förstås. Oftast kan jag inget förstå. Men du tycker om mig ändå. Har du säger det. Okej, jag tror dig då. Men oftast kan jag inget förstå. Och oftast har jag svårt att se hur livet skulle vara någonting mer. Men du säger det och ligger här bredvid. Jag blir inte lika rädd när du är med. Och du skrattar då. Skratta med, för det känns som att du känner mig. Och jag lovar, och vill du gråta, gråt när du gråter.
Oftast kan du inte förstå, men jag tycker om dig ändå. Ja, jag säger det och jag tror du fattar då. Men oftast kan du inte förstå, och oftast har vi svårt att se hur livet skulle vara någonting mer. Men du säger det och ligger här bredvid. Jag blir inte lika rädd när du är med. Och du skrattar och vill jag skratta med. För det känns som att du känner mig. Och jag lovar och vill du gråta, gråt. När du gråter ska jag bära dig. Vi skulle spela en låt som inte fanns för en dag sedan. Vi skrev den på en efterfest klockan igår. Så vi testar första gången och se hur det blir. Ett ärligt försök. Somna in, jag är din. Och inget finns utanför fönstret. Som en vind, snart förbi. Och när du vaknar har du glömt det. Praise the Lord and send me the money. I'm happy. You can be happy too. If you praise the Lord and send me the money, that's
That's what Jesus wants you to do. Praise the Lord, I'm sending the money. Boom. Sebastian Järdag, jag vill ge dig en nyhetsmorgonapplåd till. Till. Det är så mycket hjärta och så mycket smärta. Gud. Det är väldigt, väldigt fint. Tack så jättemycket. Tack. Ja. Vad dålig jag var att sätta på myggen nu. Ja. Vad trevligt. Det är okej. Jag undrar om det är lite rundgång. Nej, det är mitt fel också då. Ja, men du, varmt välkommen hit. Tack så mycket. Till efterfest på Skala. Hur har veckan varit? Det har varit mycket efterfest. Jag har det. Faktiskt. Förrgår, igår, idag förmodligen också. Ja, förmodligen. Men så är det ibland. Så jag är väldigt liksom sliten på ett härligt sätt. Ja. Du är pigg ändå. Jag är på ett gott humör fast jag är lite trött. Just det. Och så. Men jag mår bra. Vad härligt. Det är kul att vara här. Gött. Det är kul att ha dig här. Thank you. Alltså det har trillat in ganska många frågor till dig på liven. Mm-hmm. Ska vi ta en titt? Vi tar en titt. En till. Vi tar en titt. Alva undrar, vad betyder karako? Det, vi hade, alltså, när vi började spela ihop, jag och mina bröder och kompisar, då hette vi ingenting vettigt. Vi hette Sebastian af Storvreta ett tag. Sebastian af? Storvreta. Okay. Det är bygden som många av oss kommer ifrån. Mm. I Uppsala? Utanför Uppsala, yes. Mm. Men sen så någon natt 2012 så bara, Karako, det tar vi. Det är ett namn från en Tintin-bok som vi har sett. Det är en, man får väl säga indian där. Ja, det är urfolk. Ja, men det har gått tillbaka till det. Men i vilket fall, där är det i alla fall en indian som kommer fram och säger, Karako fattig, Tintin köpa Karakos kanot. Okej. Okay. Ja, tog vi det där. Det blev det Karako. Japp. Toppen. Toppen. Några till eller? Kör. Eller? Hade du något på hjärtat? Kör. Vi kör. För att det var en till här. Salina, ska han ta vaccinet? Den tyckte jag var lite... Absolut inte. Absolut alltså, inte? Bill Gates och de där vill ju sätta in mikrokipp i huvudet på... Fan också, vi öppnade en dörr. Det bryter sändningen direkt. Jag säger det till alla. Ta inte det där vaccinet. Okej. Okay. Klart okay. Man måste göra det. Man gör väl det för... man gör väl för att vaccin fungerar inte om inte alla gör det väl? Är det inte så? Ja, men det är väl lite så den här flockimmuniteten som man har hört så mycket om. Men så är det ju med vaccin, precis som du säger. Ja. Det bygger mycket på det. Men jag tänkte lite på musiken du, låtarna du spelade. Mm. Du säger att en låt är den sista, när du vaknar. Den kom till igår. Mm, igår morse. Berätta allt. Ja, det är så mycket jag och... Jonathan som var med och spelade här och sen min tredje bror Anton och Joel från vårt band Karako. Vi hängde bara ute i deras studio i Vattholma utanför Uppsala. Vattholma och Storvreta. Jag slänger mig med mycket konstig geografi här nu. Men så skulle vi bara hänga och sen så bara, men vi gör väl en låt för att vi hade en fin ackordföljd som Jonathan hade gjort och vi hade någon textidé och sen satt vi tillsammans och bara spelade in den. Så var vips var klockan 6:30 på morgonen. Och du messade mig? Ja, nej, det var igår. Det var en annan efterfest. Förlåt. Jaha, men gud. Det var idag, i morse. För igår var jag på en annan efterfest i en annan studio. Och det var inte då den här låten? Nej, den här är från förrgårs efterfest. Just så måste skilja på efterfest och efterfest. Definitivt. Verkligen, vi håller begreppen isär här. Ja. Salina undrar vad du lyssnar på när du går hem från trädgården. Mm. Ja, så är det Salina, vaccin-Salina eller? Samma Salina? Ja, det är det. Jag lyssnar på vaccinpodden. Det är väldigt intressant. Det är jätteolika. Jag lyssnar jättemycket senaste åren på Brandon Flowers, alltså sångaren i The Killers soloprojekt. Mycket The Killers blir det. Ja, men det är, och sen nu, är något otroligt. Lite guilty pleasure, alltså Miley Cyrus nya platta är så fruktansvärt bra, vissa av låtarna. Är det den när hon sjunger den här rockklassikern? Vilken är det? Jag har inte ens hört hela plattan, jag har bara hört typ 5 låtar och vissa går på repeat. Okay. Det är en ny röst, va? Ja, men den är lite, den känns lite mer liksom, ja men rockigare och lite mer distig och sträv på något vis. Just det. Jag tycker om det. Jag tycker mycket hon har gjort det bra, men det här var en ny nivå. Miley är kanon. Ja, vad konstigt att jag sa det när jag fick chansen att så här uppa sånt som jag lyssnar på. Jag har massa kompisar som... Då körde du Miley Cyrus. Det är så tråkigt. Nej, men så är det ibland när någonting är bra. Någon som är mainstream kan slå hur bra det är. Ja, men... Här har vi också. Vem hade spelat huvudrollen i filmen om ditt liv, undrar Ali. Ja, svårt alltså. Persbrandt hade varit cool ju.
Bara för att liksom... Hade Persbrandt varit cool? Ja, men han känns som en så här, det är coolt att bara få till Persbrandt. Det är ju jättesvårt. Alla. Eller får jag välja helt fritt eller? Ja. Helt? Yes, off, vad svårt. Ja, Persbrandt. Det är så. Ja, jag ska inte pissa på ditt val. Nej. Gör inte det. Brian Reynolds såklart. Ja, just det. Absolut. Toppen kille. Mm. Hoppas det. Ingen MeToo-grej där, hoppas vi. Nej, inte vad vi vet. Nej, jag vet. Vi bara håller inte tummarna. Vad vi vet. Men det känns lite som att du kommer liksom från... alltså, det känns som att du kommer från en familj där det var som att alla föddes med ett instrument i handen. Har jag fel när jag säger det, eller? Ja, men inte, ja, men, nej, du har inte fel. Vi är ju i vårt band, Karakos, är vi tre bröder. Och sen... Eller jag och mina två bröder. Så vi är tre bröder. Sen är det två andra bröder, Joel och Aron. Och sen även en broder från en annan moder, Daniel. Så vi är liksom... kompisar och syskon som alla har växt upp i hem där det fanns instrument. Har du gått skola? Inte någon musikalisk. Det enda som har gjort det av oss är nog Aron, yngsta ynglingen i bandet som är trummis. Och sen även storebror Jonathan har ju gått liksom lite mer... Han kan noter så att säga. Han kan arrangera. Men, nej, säger han. Men Joel undrar från chatten också. Mm. Vilken levande eller död artist skulle du vilja spela in en låt med? Oj. Vilken svår fråga. Eller hur? På uppstuds. Jättesvårt. Kanske Kristoffer Sander, sångaren i bandet Ingenting. Just det. För han är en av de få idoler jag träffat som fortfarande är en idol. Alltså han är true, menar du? Ja, men många hjältar dör ju för att man träffar dem. Alltså man ser upp till någon tills man kommer upp och får träffa dem. Och så som bara, Tintin. Nej, jag skojar. Som Tintin, till exempel. Det kan bli så, men han har jag träffat många gånger. Jag har varit ett äkta fan och fått sitta backstage med honom för att jag vann en tävling för länge sedan. Vad fint. Han fortsätter att ge mig styrka i musiken. Så absolut, Kristoffer Sander från Ingenting. Mm. Ingenting är ju toppen också. De är toppen. Elin undrar, skulle Sebastian hellre ha tänder som naglar eller naglar som tänder? En klassiker. Det sjuka är att jag har nästan det redan. För mina tänder är supersneda och sticker ut alla håll. Och jag har naglar på dem ibland. Och sen mina, liksom, jag borstar naglarna. Men vad fan, ta lugnt. Jag tappar den. Ja, jag tappar den helt hållet. Nej, jag skulle nog hellre... För då får man välja en av dem bara. Ja, men jag tror det. Tänder som grejen. Naglar, kanske då. Nej, men naglar som är tänder. Så man kan liksom bara tugga i sig en cheeseburger med handen. Just eller en i varje hand, kanske. På väg från trädgården. Vilken syn. Ja, som en krabba, så. Japp. Det där var cool. Vi har ju då... ni som tittade förra veckan, ni har ju då med er att vi har liksom lust att titta till hur det går för Gävlebocken. Mm. Den har ju inte brunnit på 3 år. Men det känns ju som att om den ska brinna något år så är det väl ändå 2020. Absolut. Upp med bocken. Ska vi se. Fan, är ni död? Har länken brutit från Gävle? Nu ska vi se, där är den. Brinner den nu? Nej, det ser ju, man blir lite lurad av liksom vad heter det? Hornutsmyckningen. Verkligen. Det här är en live-feed då som går. Ja, precis. Det är jävligt stilla live-feed. Det är Gävle kommun som lägger upp det på sin hemsida. De uppdaterar med en stillbild var 50 sekund eller något sånt där. Det är därför man måste vara riktigt snabb i år om man ska liksom få till det här. Man har 5 sekunders lucka på att liksom spränga skiten. Det hade ju varit väldigt starkt, det sa jag även förra veckan. Det hade varit otroligt starkt om det var så att vi ser en stillbild. Nästa stillbild så är skiten borta. Ja. Karl Einar Häckner hade inte gjort det bättre. bocken lever. Ja, men bocken lever, än så länge. Sebastian, om du skulle bränna bocken, vad skulle du ta till för metod? Vill du att den brinner först och främst? Det är väl lite tradition, man vill väl det på något vis. Man ska inte hålla på och bara hylla traditioner för att det är traditioner, men den känns ändå som en mysig, man värmer sig vid elden liksom, bocken brinner. Har du sett Reine Brynolfsson när han brände bocken i den klassiska Colin Nutley-filmen Blackjack, sista dansen? Det är otroligt starka scener. Det är jag ser pressbyrån härifrån. Den är kanon. Ja. Den flög långt över mitt huvud. Ja, är det så? Testa det är stark saft. Ja, det ska jag göra. Men jag skulle nog använda någon sorts elfel. Alltså typ så köpa en powerbank på Wish och sen bara slänga den under... en klassisk kabelbrand. Ja, och sen så bara ladda någonting som är för behöver mer energi än den här fina banken. Utan sån här CE-märkning som man ska ha på sina elprylar. Och sen så är ingen... För det finns ingen som står... Ingen blir misstänkt. Bara vips så brinner det. Du menar sånt, Wish så brinner det? Wish så brinner det. Mm. Ja, det är otroligt det. Vad säger ni? Lite torrare mun? Ja, lite granna. Ja, jag har lite bubbel, men jag känner att jag behöver något mer. Vad känner du? Ja, jättegärna. Jag hörde att det kommer in en expert. Det är faktiskt dags för Dannes drink. Rulla min jet.
Ja, Dannes drink alltså, som har fått en helt ny vignett. Veckan till ära. Hallå Danne. Har jag fått en vignett? Du har fått en vignett. Har ni inte berättat för mig? Nej. Den är väldigt fin. Ja, tack. Hur är läget Danne? Vad fint du sjöng och spelade. Tack så mycket. Tusen tack. Jag undrar hur läget är med dig. Läget är ganska bra. Det är fortfarande tråkigt och sådär, men mitt nöje. Jag sitter ju på nätterna och knarkar CNN och tittar på Trumps, eller ja, hur han flyr in i bunkern. Just det. Längre. Du betraktar en tystnad. Det är roligt. Ja. Men som sagt, drink idag. Precis. Förra gången hade vi slut på virke. Nej, det är tvärtom. Förra gången hade vi slut på sprit. Just det. Idag har vi sprit men ingen virke. Men det, så får det inte vara. Utan man kan alltid komma på någonting. Och en grej som jag kommit på, det är tomatpuré. Tomatpuré? Det har man oftast hemma, en liten knorvlig. Absolut. Exakt sådär. I kyldörren. Liksom. Förlåt, skulle vi kunna få närbild på den där jävla tuben bara? Bra. För det är exakt sådär de ser ut varje gång. Det är mammas. Man har aldrig sett en full tomatpuré. Där har vi den. Och det räcker lite ganska långt. För att då kan man nämligen göra den bästa tomatjuicen i världen. Och det har jag gjort här redan. Okay. Man tar tomatpuré och så tar man vatten. Och så tar man lite mer salt och lite kryddor som man vill, såklart. Och vi ska göra en Bloody Mary. Oj! Med det här. Jag har aldrig druckit en Bloody Mary. Så då får man liksom en riktig klasscocktail med bara tomatpuré och kranvatten. Men det känns ju som en dagen efter drink. Ja, det kan man dricka. Bloody Mary, det säger man, det är ju frukost, lunch och middag. Jag tänkte precis fråga det. Man kan leva på det. Jag har överlevt på Bloody Mary en gång när jag åkte ut med en Ålandsbåt från Mariehamn. Och de sa att det kommer bli jättejobbigt här ute på havet. Ni kommer inte må så bra. Då beställde jag genast en Bloody Mary, tack. Det räckte hela. Sen mådde jag bra. Men alla mina kollegor mådde inte alls bra. Jag tänkte, var går gränsen mellan mat och drink? För det här låter ju också som en pastasås. Det blir en slags, vi kommer liksom närma oss mat också här. För vi har ju lite nödlösningar. Vi ska få se var vi hamnar någonstans. Jag märker. Det är ju tomatjuice då. Mm. Känner du någon, Sebastian, som har tomatjuice hemma? Nej, alltså om jag skulle gjort det så skulle jag sagt upp den bekantskapen. Eller hur? Det är liksom lite idiotvarning på att ha tomatjuice hemma. Det sjuka, typ, på Lidl finns det ju jättemycket stort sortiment med tomatjuice. Men jag har aldrig sett någon som köper. Det är alltid bara fullpackat. Vi ska försöka då inte sätta likhetstecken mellan idiot och tysk. Vi ska försöka. Försök. Nu gnider du kanterna här, Danne. Nu gör vi så här som jag poängterade förra gången. Gnussa och gosa lite med citrusskalet. Så här. Man agiterar lite så man får ut oljan. Så lägger man det på kanten här. Det kommer komma upp i näsan och göra smakupplevelsen otroligt mycket angenämare. Dannes erotiska relation med citronskalet. Eller sensuell får vi säga. Erotisk vet jag inte. Ja, men okej, jag tycker du tog det lite för långt. Ja, jag tog det lite för långt. Tog det lite för långt, Erik. Men vi känner ju dig. Men vi känner ju dig, Erik. Ständigt på gränsen. Nu kanske det här låter som 17 i hela ljudapparaturen här. Det låter bara härligt. Men vi måste genomleva det här istricket här först. Mm. Så gör vi så där. Så gör vi. Sen har vi då vodka. Där känner vi igen. Av ospecifierad sort. Mm, absolut. Riktig klassiker. Typ så där 4 kanske. Snyggt. Är väl lagom, va? För oss. Nej, ja, det där på är efterfesten. Det är många som ska ha. Det är stadiga pjäser där. Jag är orolig. Sen har jag då gjort tomatjuice. Och den har jag saltat lite. Och så har jag haft lite tabasco i. Mm. Och det originalreceptet för Bloody Mary. Bloody Mary är en cocktail som har vuxit och utvecklats väldigt åt många håll. Liksom. Och man har hållit på och lekt med den. Men det har väl blivit ganska vedertaget att man har tabasco i. Jag kan säga att originalreceptet använder man cayennepeppar bara. Mm. Okay. Men nu har vi haft tabasco in här. Vi har salt. Och då kan vi hälla upp det. Vad är det för skälk man har? Är det inte en skälk man har i de här? Ja, sen har det tillkommit då den här idén om att man gärna vill ha lite selleri. Blekselleri då. Blek. Som en dekoration. Sebastian, känner du någon som gillar selleri? Tyvärr är jag den enda som jag vet som gillar selleri. Ja, gillar selleri. Men det har ju inte vi, och det har man aldrig hemma på en efterfest. Nej, det har man faktiskt. Så det har jag liksom, det där, nej, det där går inte. Många vill däremot ha lite sellerisalt. Det har man kommit på att det är jättegott i så tomat. Så det funkar, men inte selleri? Ja, men sellerin, den har man aldrig hemma. Men sellerisaltet står nog i... Jag visste inte om att sellerisalt fanns. Nej, men det kan man ju då köpa en gång och sen har man det resten av livet i kryddskåpet. Så det kan man faktiskt tänka på. För kryddor går fan inte ut. En annan grej man brukar ha nu för tiden, det är ju sån här Worcestershire sås.
Kan vara gott i pyttipanna också om man gillar det. Det kan just det vara. En del gillar HP-sås. Ta skvätt sådär, kanske. Jävlar, det närmar sig nu. Nu känner mig riktigt så. Det vattnas i munnen ju. Gör det det? Ja, lite. Okej. Och sen vill många ha lite svartpeppar. Mm-hmm. Innan vi gör det så ska jag göra ett litet trick. Okay. Om man har lite torr sherry stående. Mm. Det har man ju. Så gör man gärna en så kallad liten float. Okej. Okay. Av det. Det vill säga att man lägger det. Nu ska jag inte vara dum. Nu ska jag göra så här först faktiskt. Innan jag tar bort det. Vispa lite, röra lite om så här. Så vi blandar selgersaltet. Mm, det blir bra. Då gör man en liten float så här. Man lägger bara lite sherry skvudut. Högst upp. Float. Då kommer den också upp i näsan liksom. Ja, det är en float. Man kan hälla den på sked. Då blir det ännu mer lägger sig ovanpå. Det lägger sig ovanpå ytan. Den fungerar, kommer också upp i näsan med en doft. Torr sherry kommer upp med lite så här solera ek. Eklagrad. Som jag är välbekant med. Solera ek. Solera ek. Det kan man. Det känner du till. Det känner jag till, absolut. Ja, absolut. Och sen ska vi då garnera. Och istället för blekselleri ska vi ha något annat grönt då. Ah. En gurka har man väl alltid leende. Ah. Mm. Och det blir väl fint va? En gurka. Då närmar vi oss gazpacho. För att återknyta till matlagnings... Mm. Denna vidriga soppa. Jag älskar gazpacho. Ja, det är på stå för det. Kall, inte varm. Ja. Kall. Du har rasism mot tomater. Kall. Inte alls, men gazpacho. Och sen kör vi vidare då. Vi lägger en liten citron här ifall man vill hålla på och gosa och gnussa lite mer va? Ja, det vill man ju gärna. Och få lite mer citronlukt, doft. Jag står och förberedde för att sätta fast dem där på kanten. Men sen så... Ja, jag ångrar mig. Det gick inte så bra. Man får göra som man... Wow, nu ska vi se. Jag har redan fått en fråga på chatten här. Om jag kommer hälla ut all den här röda vätskan jag över... Jag ställer den åt dig då alltså. Vi ska se här. Rasmus. Tack. Jag vill säga skål till Rasmus. Och jag håller hårt i den här veckan. Skål. Skål. Och nu är det premiär, eller? Det är premiär. Du har aldrig druckit en blöj med. Nej. Mm. Det är jättenyttigt. Jävel, den är stark du. Ja. Jo, men det är bra tryck i grejerna nu. Men det är ju tomat. Den var jättegott. Jag insåg just en annan sak. Den är faktiskt röd. Den är röd. Röd, gul eller guld och grön. Red, gold and green. Och då passar det bra att sätta på lite Bob Marley då på efterfesten. Ja, om man vill. Ja. Man alltså, vill. Absolut. Ja. Så äter man den här också. Liksom. Jag säger bara, Irie. Alltså Danne, skål. Otroligt, skål, tack. Ja, den bästa Bloody Mary jag druckit. Du någonsin har druckit. Ja. Det sämsta. Tack, det värmer. Ja. Tack Danne. Ja. Ja. Det är dags till och med. Ja, och jag skulle säga så här, är det någon som vill ha receptet på den här Bloody Mary så hör av er i chatten eller i DM på Instagram, det heter vi efterfest på skalan. Ni kan också försöka ringa Danne, få se om ni får tag i hans nummer. Men jag tror att han har en hotline för alla törstande efterfester ute. Det var riktigt fint. Jag skulle tro det. Tack Sebastian. Tack för att jag fick vara med på lite efterfest. Du kommer få ta med dig den här backstage. Ja, det ska jag göra. Precis. Jag tycker bara sen när Paulina kommer, hon har snackat hela kvällen om att hur likt du är David Helenius. Det är så sjukt. Med både rösten och så här. Alla har sagt det. Vad tycker ni andra? Skriv in i chatten om ni tycker vad ni tycker. Jag tycker Broder själv Tuck. Inte. Ja. David Helenius. Skriv i chatten vad ni tycker. Ja, det var så här det skulle bli ikväll. Så här skulle det bli. Ja. För att nu så är det är liksom Paulina ska myggas på. Hon ska komma in i studion, men under tiden så skickar vi med en vänlig påminnelse till er. Friendly reminder då, så stötta oss om ni vill och tycker om det ni ser. Pengarna, de går till att fortsätta göra det här programmet. Så är det. Så är det. Paulina Palmgren, varmt välkommen hit. Välkommen. Tack. Till den här efterfesten. Är du en efterfestperson? Nej, jag är ju inte det. Du är inte det? Du går hem. Nej, jag ska erkänna det. Är du i främmande vatten nu? Jag vill gärna gå hem, men jag vill inte gå hem själv. Så att det liksom ibland är, alltså jag hamnar ju där i ett... mellanland.
att ibland så är jag på efterfest. Mm. Men jag vill ju... Jag vill hem. Jag gillar liksom struktur. Just det. Det var ett jävligt luddigt svar, man säger. Jag gillar struktur, du vill inte gå hem själv. Mm. Ja, men därför att kanske för att... Det kan ju vara läskigt att ta sig hem sent. Ja, just det. Kvinna, tänker jag. Ja, ja, ja. Just det. Kvinnofråga, Erik. Ja, det är kanske något du inte relaterar till. Nej, verkligen. Ja, Erik Glad, Broder Tuck, David Hellenius och tydligen ett jävla svin också. Men här sitter vi på den goa kanten i alla fall. Ja, du Gud, det känns som att ni hade en kurator. Sitter du på den goa kanten? Ja, Erik, skit i honom. Skit i honom. Nej, men jag tänker ju också att du, Erik, är ju liksom efterfestens... Du håller ju tal på efterfest. Där. Du är liksom... Hey. Hallå, hallå. Jag tycker väldigt mycket om efterfest. Jag vill absolut inte gå hem. När jag går hem, går jag hem själv. och det är så jag fungerar. Du är den enda som är kvar. Jag är den absolut enda som är kvar. Jag gillar att komma först och gå sist. Vad är det som får dig att gå då? Det är att ingen annan är kvar? Eller är det att... Jag är lite så... Ska vi inte ta en öl till? och sen så blir det som att... Nej, Erik, vet du vad? De är slut. Just det. Och då måste jag gå hem. Mm. Så fungerar jag. Mm. Jag känner mig som att jag är mellan er lite på den frågan. Mm. För att jag vill gå hem för att jag vill till donken. Mm. Mm. Du blir hungrig. Och då gör jag det. Mm. Men ibland så blir det absolut efterfest. Verkligen. Mm. Du är ju inte dålig på efterfest, det vill man också. Äsch. Du, hur har din vecka varit? Den har varit bra. Har du varit många efterfester? Nej, nej. Det är ju, man ska ju inte gå så mycket på efterfest i dessa tider. Nej, men det har inte varit så mycket. Det har varit ganska mycket jobb och sen åka hem. Mm. Sen hade vi en lite mysig spelkväll igår med några nära vänner. Så att då la jag mig faktiskt 7 på morgonen och det var väldigt länge sedan. Just det. Men det var härligt. Vad spelade ni? Vi spelade Med andra ord. Och fast det är ju jättekul. Det är nej, jag vet inte. Har du spelat det? Har du spelat det, så skriv in i chatten. Nej, jag vet faktiskt inte. Nej, det tror jag inte jag har gjort. Nej, men det är som Alias fast en annan take på Alias. Just det. Kan man väl säga. Ja, men det är väl typ att du säger men det här, och så ska man ge en synonym på det. Det är kul. Ord. Det är ord. Det är roligt. Du, vi ska snacka lite om din musik. Mm. Paradiset i jorden. Mm. Nytt. Berätta lite om ditt album. Det är skrivet utifrån temat som ändå är ganska stort ju. Mm. Alltså vad händer i en människas liv och sen? Alltså vad är det något sen? Är det liksom är det här och nu bara? Pratar vi om livet efter döden? Vi eller? Pratar om döden eller efter och corona. Livet. Exakt. 2021. Nej, men det är väl frågor som jag tyckte var väldigt inspirerande och intressant att skriva kring. Så att, ja, det är bara liksom ran ur mig en massa låtar. Mm. Och väldigt kul att hitta en röd tråd att skriva kring. Mm. Och några låtar jag kommer få höra ikväll också. Ja, precis. Mm. Alla tre från den skivan, ju. Ja, ja, precis. Ja. Alltså att skriva låtar och att göra en skiva, det innebär väl ganska mycket att få recensioner också. Vad tycker du om det? Det är ju kluvet, för att det är någonting som man kan också längta till. Alltså tidigare har jag släppt, förra jag släppte var 2018 och då släppte jag en EP-duo och då blir det liksom inte samma... Det är ju mer album uppmärksammas ju på ett annat sätt och får mycket mer liksom, chans för recension och sådär. Mm. Och det finns ju alltid ett hopp om att liksom bli uppmärksammad av kanske en creddig tidning eller liksom, blogg och så. Men, och liksom, får man det sen och det är positivt så blir det otroligt sporrande och... Då kan man ju känna liksom en massa... Ja, men man får lite rakare rygg. Mm. Det är ju väldigt härligt att få. Men att få en riktig sågning? Ja, och det... Alltså, tack och lov... har jag inte fått det än. Men liksom, det är klart... Alltså, jag har ju fått både... På den här skivan har jag fått jättefina ord. Men också... Alltså, där har varit lite blandat såklart. Mm. Och då... Det är intressant vad liksom... Så här, får man en väldigt fin recension så kan man tänka så här, men det är klart det är viktigt med recensioner, det här liksom
Hur viktigt är recensioner? Det gör mig giltig, kan man få för sig. Men sen när det blir en annan upplevelse då, om det är lite sådär strösslat, lite både och sådär. Mm. Så att det, och det kan ju, då gäller det att man har alltså vet vad det är man vill göra och varför liksom. Men det kan ju vara en liten berg-dalbana att vara med om, just man släpper någonting, har jobbat hårt med det, och sen är det kanske en individ som tycker någonting, eller ibland kan man uppleva att en recension är väldigt liksom snabbt ihopsvängd också, och då kan man känna sig lite så här orättvist. Jag skulle uppleva det som, för att du har ju jobbat som skådespelare, och då blev väl du också lite recenserad, så kan jag gissa. Ganska sällan, jag jobbar ju med barn- och ungdomsteater, det är sällan man får de där riktigt stora, men skit i det, det har ju hänt. Ja, men och då tänker jag lite så, battlar man med liksom att vara lite kränkt? Och liksom om man säger nej, den har fel, eller är det liksom värdigt att hålla med en dålig recension? Eller förstår ni? Ja, men jag tror att så här, tvivlet och, alltså vad brukar man säga, tvivel och hybris är liksom grannen när man gör grejer så. Mm. Trött sägning kanske. Men det är ju lite så att man kan också så här, så fort någon peka på någonting som kanske är lite svag, så skulle man kunna hålla med om det, för att man hela tiden prövar och känner sig fram i det man gör. Liksom. Mm. Just det. Fattar. Ja. Recensioner, inte lätt. Nej, verkligen inte. Det har kommit en fråga här. Där, nice. Där jag ens vill... Ja, det är ju Karko Band som då... Det är Karko som vill att jag ska fråga dig vad du har för tankar kring min likhet med David Hellenius, både utseendemässigt, röstmässigt samt karriärsmässigt. Jag ska säga det, att du har en lysande karriär framför dig. Det tänker jag. Ja, tack. Det står i stjärnorna. Men jag måste säga att det var ju Sebbe som alltså, berättade för mig att du var lik Hellenius. Ja. Då kunde jag hålla med om rösten och liksom lite grann energin, framtoningen. Okay. Inte så mycket kanske... Inte så mycket liksom vad jag ser. Nej. Men okej. Okay. Men det är också så här, för Sebastian var ju med i våran podd för länge sedan. Och då kom det på tal också. Mm. Så det är en liten kul parentes. Go way back. Jag har inte hört det sedan dess. Men man älskar ju att man är lik någon. Gör man det? Ja. Nej, fy fan, gör man? Är du lik någon? Jag vet. Ja, jag är jättelik Mia Wasikowska. Jaha, hon. Om ni har sett alltså Alice in Wonderland och... Jaha! Ja, absolut. Ja, alltså det, jag har fått jättemånga liksom, wow, skärmdumpar. Bara så här, det här. Men är det? Du. Hon är en rysk skådis som... Ja, okej. Okay. Jag bara, say no more, ja, kanske. Say no more, säger vi verkligen. Vet du, tre snabba ska vi ta med dig. Gott snack eller morgonpasset? Åh gud, vänta. Det är morgonradio. Morgonradio. AIK från... AMK säger jag. AMK! AIK. Jag hörde AIK och tänkte, det, vad fan har det med någonting att göra? Ja, nej, AMK. AMK. Julkalendern eller en god bok? God bok. God bok. Ska du köra sista? Nej, ja. Du har den upp, eller? Nej, jag kan göra det. Ja, efterfest eller förfest? Förfest. Ja, förfest. Ja. Där... För då är det lovande. Det är liksom löften och drömmar. Okej, så för efterfesten då är det bara krossade drömmar. Du har aldrig gått i kras. Ja, men det kan det ju vara. Det kan vara längtan också till sängen. Alltså, Men jag kan ändå relatera. Jag kan relatera. Mm. Så jag tänker att du pratar ändå ganska liksom... Du pratar väldigt, vad ska man säga? Du pratar ganska högtidligt om musik. På ett sätt, tänker jag. Har du någon riktig skämslåt? Jag vet inte. Om det är någon som du riktigt så... Alltså, skäms jag kanske inte. Nej, men... du kanske inte är så mycket för att skämmas i och för sig. Det vet man ju inte. Det är så olika. Alltså, jag skäms mer för mig som person än det jag gör, kanske. Mm. Så någon skämslåt som du lyssnar på? Jag kan inte se mig själv, till exempel. Jag kommer inte titta på det här, till exempel. Så, då skäms jag väldigt mycket. Jag förstår. Jag vet inte, har du någon skämslåt som du sätter på? Det är en fråga man ska ställa den, eller? Eller vad menar du? Förlåt? Alltså du menar någon guilty pleasure-låt? Ja, precis. Du tror du menar som jag hade skrivit? Nej, jag tycker inte du ska skämmas för din egen musik. Återigen, Erik Glad är en fullständig idiot. Nej, ja. Men
Aha, alltså något som man... Ja, just det. Ja, en guilty pleasure. Kör du först. Nej, men gud! Jag kommer efter. Jag kommer inte ens på. Nej, men gud. Då tar jag min då. Ja, ta din. Det är ju alltså en otrolig låt som alla hatar när man säger. Det är ju den här Inget stoppar oss nu med Blackjack, dansbandslåten. Den är väl kanon? Ja, det är inte många som tycker det. Jag tycker den är kanon. Mm. Inget stoppar oss nu. I natt. Tack. Sista chansen. Skämslåten. Guilty pleasure. Vi drar till fjällen med Markoolio. Det är stark saft. Det är stark saft. Jag vet inte. För det är tråkigt. Vi ska inte plåga dig med den frågan. Vi ska inte plåga dig. Det står still. Vi hoppar faktiskt över till Martin Melins Instagram. Ja, det gör vi. Och hans coronaskämmiga Spanienresa. Det är dags för våran Martin Melin-expert Christian Hallberg. Lyft på hatten och beundran för de 7 deltagare i Expedition Robinson som ännu är kvar. Wait. I must do something on the paper! Smör. Man äter kopiös med smör. Är det liksom... Vad sa du nu? Att Stockholm är smartare än lantisar? Ja. Så vi kommer helt enkelt köra det nöjesvepet som vi kallar för intern redovisning. Välkommen hit, Christian Hallberg. Tack så hemskt mycket. Du är egentligen dramatiker från första början, men man kan ju säga att du är ju också grävande reporter på det sättet. Du har ju hårdgranskat Martin Melins Instagramflöde det senaste året. Det senaste året. Jag har varit med honom på många olika både resor och öden och äventyr. Vad är det du brukar säga? Många vägar och stigar har du vandrat? Ja. Så brukar jag, eller du brukar säga det kanske. Till dig. Ja, eller kommentera på min Instagram. Så är det. Nej, men precis. Martin Melin är liksom ett litet specialintresse, tror jag, delvis för att det är så... att han bär så många roller inom sig men också utom sig. Just på det. Sitt Instagram. Han är ju till exempel, är han väl, tänker på vignetten där, så har vi ju Harald Treutiger i första säsongen av Robinson. Exakt. Han vann den. Han vann den. Det var väl så han blev Martin Melin med hela svenska folket. Just det. Den allra första Robinson-vinnaren. Men han är inte bara Robinson-vinnare. Nej. Han är också polis. Och det var han innan han vann Robinson. Han är väldigt mycket polis ju. Han är väldigt mycket polis, ja. Men han är också väldigt mycket annat. Han är också författare. Ja. Han har släppt några böcker. Bland annat den här pappa-boken. Coola pappor. Coola pappor, just precis. Det. Men också några deckare och någon spänningsroman. Mm. Han är förälder. Väldigt mycket så här, utifrån hur det är att vara varannan vecka förälder. Att laga mat till sina barn och sen bara tappa det helt när barnen inte är där. Ja, jag vill minnas att han när liksom typ BBC skulle liksom åka över och göra ett reportage om liksom den svenska papparollen. Mm. Lite så, here in Sweden, every father also is free from work. Ja, det är lite så. Feministiska pappor-typ. Ja, men exakt. Då fick han vara den som bar den pokalen, eller den facklan om man så vill säga. Mm. Sveriges faderskap. Ja, Sveriges faderskap. Den OS-facklan fick han löpa med. Han kanske gjorde det motvilligt, men det syntes inte i alla fall. Han gjorde det i alla fall. Mm, så är det verkligen. Men vad har han för sig just nu, så att säga? Ja, men precis. Och det är väl lite därför jag är här. Mm. Ja, men han pratar också om hur veckan har varit och sådär. Men hur har Martin Melins vecka varit? Ja. Är ju ganska intressant. För att han tog sitt pick och pack och for till Spanien. Mm. För några dagar sedan, minns inte exakt när. Men för att skriva på sin nästa roman. Han har en roman i pipen. Han har en roman i pipen. Och det jag tycker om med Martin. Kan vi kalla honom Martin? Martin. Det är ju att han är allt det jag säger att han är och som vi tillsammans har pratat om. Mm. Men han är också en kommunikatör. Han vill verkligen kommunicera ut vad han gör. Och nu är det så, vi kan ta första bilden där, att han... Där sitter han. Där sitter han i Spanien för att skriva på sin bok. Och ungefär skriver han i sin text här, så, som alltid när jag ska skriva så måste jag bara dra iväg. Vad han inte tänker på, det kanske vi kan känna igen när man gör sin skiva och sådär. Man måste bara sticka. Är det så för dig? Du är ju dramatiker också. Nej. Nej, du är kvar. Jag stannar gärna, okay. jag stannar gärna här och skriver. Ja. Men
Men vad han inte tänker på kanske då, det är ju att vi har en pandemi. Mm. Och han har sina ex ändå väldigt många 10K följare, kanske 100K nästan. Mm. Och många av dem är väl inte så peppade på att se honom åka till Spanien. Mm. Så här i coronatider. Så här i coronatider. Just det. Så att han var väl inte riktigt beredd på att det skulle komma lite kritik. Så det har stormat lite ovanligt mycket kring Matte Melin. Inte så att det har nått ut mer än just på hans Instagram. Nej. Men just att så här, hur tänker du att du ändå reser till ett annat land? Mm. Du liksom, bilden där sitter han ändå ju ute och så här. Ser inte jättesvärt. Han har ju på något sätt, han har förflyttat sig över landsgränser. Så är det. Det vet vi med säkerhet. Det vet vi med säkerhet. Ja. Jag kan bara tillägga att han har 107 000 följare. Ja, bra. Så det är många följare. Fick du från chatten? Nej, jag tog det på Instagram. Ja. Lite fort. Vi kan ta nästa bild. Och då är det som att han kommer fram till att säga, gud, min nästa roll ska bli att bli en coronareporter. Just det. För att han förstår ju också att han tar sitt ansvar. Han tar sitt ansvar som fotograf. Han berättar väldigt mycket och kommunicerar hur det är. Han kommunicerar hur det är att vara författare, hur det är att vara förälder. Och nu ska det bli så här, jag är på plats i Spanien för att berätta hur det är. Så då är det utifrån, jag ska... Precis, vi kan ta nästa bild där. Där han ändå berättar lite så här, det är lite märkligt att vara i ett land med så hårda restriktioner. Och allting klockan 18, det är masktvång, det är böter om man inte kommer ut. Så han liksom blir någon slags flygande reporter för att kommunicera med följarna. Han är vår man på berget, kan man säga så? Ja, vi har ju många män på berget. Absolut. Ibland, tänker jag. Men Martin han är på det spanska berget. Men vi behöver prata om den här fotokredden. Exakt, det var ju och det är det som är lite spännande. För att det finns en liten historik där. Och det är att under, kanske för ett halvår sedan, jag vet inte. Jag skulle hitta den bilden, men han lägger upp så många bilder och jag har ju ett liv också. Mm. Inte bara Martin Melins liv. Mm. Men, och då handlar det mycket om så här, vem tog bilden Martin? För det är ofta att han är ensam, han har liksom händerna fria så att säga. Och så där. Och då har han ironiserat mycket kring det, att så här, har ni hört talas om självutlösare? Ha, ha, ha. Men här i den här bilden så gör han ju inte det, utan då fotokreddar han faktiskt en okänd spanjor. Kan vi titta på det igen va? Mm. Där längst ner. Okänd. Okänd spanjor. Och jag undrar om det är lite... Det är fräscht. Ja, men det är lite olycksaligt tror jag. Jag tror inte han räknar med att, så här, att det han kommunicerar ut är ju ändå att han pratar också om att han begränsar sitt sociala umgänge. Mm. Och sådär. Och han ska ju där, var ju därför han skriver en bok liksom. Men vad han ändå kommunicerar det är ju att han har gett sin... Är den handspritad, telefonen? Vi vet inte. Men han ger ändå sin telefon. Han träffar en spanjor. Mm. 2 meters avstånd kanske. Men kommunicera något annat. Det är också det. Vad kommunicerar Martin Melin? Då tänker jag att vi kan ta nästa bild. Mm. För då... Oj, vänta. Vad då, har vi, om vi bara tittar på den här bilden lite grann. Nu är han lite liksom bekymrad. Då, han är bekymrad. Tyngd. Han vill berätta så mycket med den här bilden. Det här är liksom, det här är 2000-talets Hemingway, är det det? Eller vem är vi har här framför oss? Bekymrad författare. En bekymrad Hemingway. Ja. Okay. Hemingway var ju en glad skit. Jo, men... nej, men absolut. Jag tänkte mer att han är ute liksom i fält, men också plågad av sig själv. Ja, men, ja. Absolut. Mm. Och jag tror att det handlar... Min tes, det är att han väljer då att så här, istället för att säga, men herregud, jag åkte till Spanien för att skriva en bok. Det var ju det jag skulle göra. Den här corona-rapporten, den bombade rejält. Mm. Så nu går jag in i författarmodet igen. Mm. Det är lite... Jag tänker han att han så här, vad han väljer att kommunicera. Just det. Och då pratar han också om att så här, den här boken han ska skriva, han har gett ut böcker på förlag, så här, den har inget förlag än. Nej. Och då outar han lite om att så här, jag har också åkt hit lite på vinst och förlust. Jag har åkt hit med en bok som kanske inte blir av. Och det skulle kunna flyga hur som helst. Men där får han en massa sympatipoäng. Mm. Och följarna är intressanta. För de ger bara tips om förlag då. Jag har gett ut den här boken på det här lilla förlaget. Har du testat det här förlaget? Så får han en massa så. Och ingen frågar om Spanienresan. Ja, du menar så att boken fungerar lite som en dimridå också för eventuell kritik. Att så, nej men vänta nu. Jag märkte att det här med att liksom, vara ute och dricka en Coca-Cola någonstans, det flög inte. Exakt. Men däremot om jag är författaren, plågad av min egenskapar, glädje och olust så att säga. Då väcker han sympati. Ja. Och folket. Just det, liksom, att jag försöker göra någonting här. Så får ni hjälpa mig lite. Verkligen, verkligen.
Ja, men det är intressant. Det låter ju som fin. Känner du igen precis. Ja, men det är ju plågade skaparen. Ja. Ja. Men jag tänker att det är väl unikt med den här tiden att det är så lätt att göra fel också. Alltså att allt man gör granskas verkligen. På ett annat sätt. Ja, verkligen. Och alla är experter. Så är det. Ska jag säga. Verkligen. Alla. Det har ju minst en statsepidemiolog och en statsepizootolog i vår närmaste krets. Men vad har vi bara en av? Anders Martin Melin. Okej, okay, förlåt. Fan! Ja, Martin Melin. Vi kan ta nästa bild, för det är intressant där att... precis, det är utifrån den författarbilden där han lägger pannan i djupa väck. Han pratar om bland annat hur mycket han har skrivit och jag behöver inget förskott. Så det är, plötsligt vill han kommunicera ut med samma följare på ett sätt som hatar honom för att han åkt till Spanien. Sträcker han ut en hand att så här, jag vill få ut min bok och jag vill att ni tipsar mig om det. Men den uppmärksammade tittaren kan också vara stå längst ner. Mm. Oh. Foto. Självutlösare. Mm. Inga mer okända spanjorer och inga mer, innan var det också en bild som jag inte visade som var okänd servitör på restaurang Picasso som också betyder att han minglar, han frotterar, han sitter i alla fall på restaurang. Just det. Men nu har han skärpt sig. Nu har han skärpt sig, nu sätter han fort telefonen. Kan vi bara snabbt få se den bilden en gång till, om det går att ta den självutlösa författarbilden där. Om det går att få den igen där, ja. Tack. Självutlösare, väldigt bra det blev ändå med den, tycker jag. Och det är så jävla stramt tofs. Nej, ja, det vill jag inte säga rakt ut, men det är klart att det finns väl en tveksamhet. Men med tofsen så tänkte jag, innan pratade vi lite så här att vad är... När gillar jag Martin Melin som mest? Mm. Och då tänkte jag att jag gillar honom mest när han pratar om sitt hår. Ja. Då är han liksom, då är han min Martin Melin. Då är det liksom att han är lite rufsig upp på morgonen och har håret i ögonen och ler alltid lite bländvitt och sådär. Det är då jag gillar honom som mest. Man kan kanske inte bygga ett Instagram-konto på hår. Eller det kan man, men Martin Melin kanske inte kan det. Men ja. Det är ändå, där har han mig. Ja, just det. Det har han ju verkligen. Man kan väl säga så här att om det är så att det kommer fram att Martin Melin är Sveriges nästa superspridare så kom ihåg var ni hörde det först. Det var alltså på Efterfest på Skala. Det är bara roligt att tänka bara om jag kan bara avsluta det hela. Mm. Så är det just att... att sen har det också varit bilder där han åkt bil och sådär. Och då handlar det om att folk pratar om vad är det för bil? Åker du elbil? Åker du Porsche? Men gud. Det är liksom när han så här vinklar. Och vi kan ta den absolut sista bilden jag har. Och då är det istället. Oj. När han är i Spanien. Då lägger han upp en bild somewhere in the world. Han geotaggat. Så platsbeskriv. Och bett sina följare att så här, var är jag någonstans? Inte Spanien. Inte Spanien. Utan det är nästan 90% av följarna gissar på Fjällbacka. För han är också... Camilla Läckbergs ex. Det får vi aldrig glömma. Det gör vi inte heller. Det kan vi inte glömma. Det gör vi inte. Men det som är roligt då att bara för att avsluta så är de senaste bilderna som har lagts upp med Martin Melin. Han är kvar i Spanien. Nu lägger han upp bilder på i Spanien igen. Men då är det bland annat att han har köpt hämt pizza. Mm. Och att, han är duktig. Han är duktig. Och får se vad det var nu som var... Pissar vi för mycket på Martin Melin just nu? Nej. Jag vill säga att jag tycker också om hela grejen med att var att kunna kommunicera ut. För det handlar ju om att så här, han hade kunnat åka till Spanien och inte berätta det. Just det. Det hade ju varit det enkla. Skriv din bok och åk till Spanien. Men det fina med honom det är att han är en berättare. Han är berättare av rang. Och det är sorgligt att han inte har ett förlag. Frågan är hur väl han vet om att han är en berättare av den rangen han ändå är. Inte den typen av berättare som han vill vara, tror jag. Nej, så kanske det. Jag vill så himla gärna att hans följare ska säga det till honom. Ja. För att den sista bilden, ja men precis, hämt pizzan. Mm. Men också det som vi ändå kan gå ut med. Det är att han hotar. Den näst sista bilden han har lagt upp från Spanien. Det är att han hotar att han ska radera hela boken. Nej. För att han, inte för att han har fått hat. Nog, eller? Nej, inte för att han får nog av sig själv. Ah. Han får nog av sin cyniska humor. Aj. Och han blir lite rädd för sig själv. Och okay. Det tycker jag är ett minirop på hjälp. Men följarna kommer till undsättning. Radera absolut inte boken. Den är guld värd. Det funkar. Det funkar. Är det här en bok du kommer köpa om den kommer ut på den? Absolut. Absolut? Jag kommer hänga på låset. Jag kan säga att om den här kommer ut så vill jag att du kommer, Christian, och
Du läser högt och du tonsätter, helt enkelt. Det är bestämt. Så är bestämt. Vi måste gå vidare. Vi måste gå vidare, det stämmer. Christian Hallberg, tack så jättemycket för att du kom hit. Du fortsätter att bevaka nöjesvärlden för oss och vi kommer ses igen. Jajamän. Mm. Paulina, du ska få gå och göra dig klar. Tack. För att spela. Upp på scen, Paulina. Ska vi se vart vi är i manus, Erik? Bakgrund. Hur är det? Sådär, jag känner att jag hittar inte den här reporten riktigt. Alltså jag hittar vem är reporter Vilgot? Det är det jag håller på med nu och jobbar fram liksom. Nej, och det är så still just nu. Jo, men han är bara, han är glad och gillar att träffa folk och ställa frågor. Glad? Ja. Gillar att träffa folk och ställa frågor. Glad. Tjena, hur är läget? Kul att träffa dig. Hur mår du? Fan. Ska vi behöva göra en uppvärmningsgrej typ? Jag vill köra lite tre saker typ. Kan du den? Tre saker. Kotte. Tall, gran och italienska jättekottar. Tre saker. Gelato. Glass, Italien. Nej fan, det hjälper inte alltså. En, två, tre, fyra, fem, sex. Okej. Okay. Är du redo? Mm. Får jag ställa lite frågor? Jag är reporter, Vilgot. Jag är reporter här. Och jag har lite frågor. Hallå. Jag skulle vilja ställa några frågor. Om coronaviruset och ebola. Nej. Hallå? Hallå eller? Hallå? Men fan. Jag får inte till det. Jag får inte till det. Jag fattar inte vem reporter Vilgot är. Vad glor du på? Exakt. Lite attityd kanske. Det var bra. Ja men exakt, fast sen glad då. Ha? Ja, vad glor du på? Var det bättre eller? Ja, det finns någonting. Jag skulle var det bättre eller sa jag? Ja. Skulle nog tona ner det lite. Okej. Okay. Okay, jag måste bara köra några gånger tror jag. Jag behöver bara köra det. Fan, jag hittar inte mitt varför! Vem är du, Vilgot? Vem är reporter Vilgot? Ah. Man har ju sett dem på TV i och för sig. De är ju rätt så här. Vilka då? Reportrarna. Bara, hej, kan man få ställa lite frågor? Sen står de ju där. Jag tror reporterjobbet handlar mycket om lyssna. Och det är i och för sig som mycket i teatern. Lyssning. Ett aktivt lyssnande. Tänk på någon reporter som du tycker om. Mm. Bengt Magnusson gillar jag. TV4. Tänk dig att du är Bengt så går vi och tar några till. Okej. Okay. Bengt Magnusson, TV4-nyheterna. Hallå där, jag är Bengt Magnusson på TV4-nyheterna. Ska du ställa några frågor? Oh, fuck. Gjorde det ont? Aj, ja, det gjorde det. Men kändes i alla fall, känner någonting. Mm. Kära Vilgot, jag vet inte vad det är vi ser där. Är det ett sammanbrott? Det är ett sammanbrott. Vi får se helt enkelt hur han tar sig an detta nästa vecka. Då är han tillbaka. Ja, och vi får se om han hittar sitt varför. Just det, och vem han är. Vem är reporter Vilgot? Mm. Det får vi veta nästa vecka. Ja. Nu är det dags för Paulina Palmgren. Hon kommer köra tre låtar från sitt nya album Paradiset och jorden. Mm. Plats på scen, Paulina Palmgren. Låtsas som att det är för henne.
som att allting är för henne. Jag vill säga att allt är för henne. Att allt kan bli henne. Allt kan bli hennes. Att allt är för henne. Att allt kan bli hennes. Att allt kan bli hennes. Att allt kan bli. I alla små städer finns en man med ett hus. I miniatyr blir inget fult. I min trädgård ska det få blomma. Och ingenting ska kapas med. Han vinklar huvudet mot diset. Låtsas som att det är för honom. Låtsas som att allting är för honom. Jag vill säga att allt är för honom. Att allt kan bli hans. Hej alla där hemma. Jag ser er inte, men det är så här det funkar 2020. De säger att det kommer något igen. Men dina händer är långt bort. För de säger ju att vägen är målet. Sen kan vi glömma allt om det känns bättre. Men låt mig få stanna här under ett täcke. Jag lägger regnet.
den första glöden som lämnar och lämnas har. Sen kan vi glömma allt om det känns bättre, men låt mig få stanna här under ett tecken, ett väg i regnet, den första glöden som lämnar och lämnas här. De säger att det liknas vid ett hem, men om det stämmer är det ändå för långt bort. För de säger ju att vägen är målet. Sen kan vi glömma allt om det känns bättre, men låt mig få stanna här under ett tecken, lägg i regnet, den första glöden som lämnar och lämnas här. Sen kan vi glömma allt om det känns bättre, men låt mig få stanna här under ett tecken, lägg i regnet, den första glöden som lämnar och lämnas här. Lämnar och lämnar oss på varenda.
Vem vet om det kommer snart ske? Vem vet om det kommer snart ske? Vem vet om det kommer snart? Vem vet? Vem vet? Vem vet? Vem vet om det kommer snart ske? Vem vet om det kommer snart ske? Vem vet om det? Vem vet om det? Vem vet något om det? Vem vet om det kommer snart ske? Ja, efterfest på Skala, hörni. Det blev en lördag den här veckan också. Det blev det, kan man säga. Det får man verkligen säga. Vi har kört lite längre sändning. Ja. Vi har fått in lite frågor i chatten som vi kommer, som Paulina bland annat kommer svara på, på vår Instagram. Det gör vi efter sändningen. Men alltså, stort tack för ikväll. Vilken jävla afton. Otrolig afton. Tack för ikväll. Tack för alla som har tittat. Vi ses igen nästa lördag. Samma plats, samma tid. Mm. Då gör vi det här igen på Skalateatern. Alla är glada, ingen kommer vara ledsen. Ingen går hem. Hej då. Hej då. Vem vet om det kommer snart att ske? Vem vet något om det? Vem vet om det? Vem vet något om det? Vem vet om det kommer snart att ske? Vem vet om det kommer snart ske?